Okej, nu har jag sminkat klart mig. Vänta, jag ska bara stänga av det. Så. Och jag, alltså, nu är det så här, jag använder min iPhone 5. För att min iPhone 6 ser ut så här. Men jag har mitt simkort i den här. Men jag kan liksom inte ha vlogg med den här. För kameran funkar typ inte. Jag kan typ lägga in en lite jämförelsevideo för ni ser liksom, det är katastrof. Men i alla fall, nu har jag sminkat klart mig. Det ser dock ganska glansigt ut. Men jag ska till frisören för mitt hår ser ut så här liksom. Ja, mitt hår är inte bra. Så här ser det ut. Det är väldigt stripigt och sådär. Och jag ska sätta in i hårförlängning. Kanske ändra färg, jag vet inte. Jag är lite... Jag passar typ bättre i brunett, tror jag. Men i alla fall, ja, så här ser det ut just nu. Det är ganska kort. Oj. Så här. Det är en liten before-bild. Så jag ska ta bussen till Birgitalsgatan. Jag gör ju mitt hår på Dazzling Beauty. Men grejen är att min iPhone 5 dör hela tiden. Gör era typ också det, för jag typ märkte det. Så jag måste typ ladda den hela tiden. Så jag tänkte ta med en sån här powerbank. Ja, men det ska bli jättekul. Jag har egentligen skola idag, men jag det fanns ingen annan tid. Och jag måste fixa mitt hår nu, det var väldigt länge sedan. Så, jag kommer ha långt, vackert, mjukt, fint hår. Och tjockt, för nu är det väldigt tunt liksom. Om ni ser så här liksom. Och jag sätter ju i såna här, vad heter det, keratin. Det var någon som bara, heter det kristinvax? Man sätter ju i mig typ keratinvax. De bara, heter det kristinvax? Jag bara, nej. Det heter kreatin. Man bara, då är det liksom lika fel då också. Så. Jag är inte så himla smart och källkritisk. Men jag gör bara någonting. By the way, det här är den enda parfymen jag kan använda. Jag fick den av min pappa, den är från Victoria's Secret. Fedred Musk, limited edition. Så det är inte en sån här body splash utan det är riktig parfym. Och jag älskar den. Nu ska jag sluta babbla för det är skittråkigt att lyssna på. Hejdå! Det är en vlogg, så att jag håller på att filma det med YouTube. Därför. Nu är jag klar hos frisören och är på väg till Ica för att köpa plocksallad, så jag är skithungrig. Jag ska nu kolla alla på mig, jag vill inte filma mer. Man kanske såg lite dåligt förut, men så här blev håret. Väldigt fint om jag får säga det själv. I'm very happy. Oj. Det var ju skitfint så här lockat och så. Nu ser jag ut lite för jävligt i mitt ansikte, men jag finner det. Men jag mår ju som sagt lite dåligt, jag är lite sjuk. Så man kan inte se perfekt ut. Nu får jag säga hjärnsläpp. Jag vet inte ifall jag har pratat. Jag vet inte ifall jag har pratat under det här klippet. Jag har i alla fall fixat håret. Ja, så här blev det. Gud, har jag sagt det eller inte? Jag har fått panik. Jag är skitnöjd. Det är liksom så här. Blanda slingor. Jag vet inte ifall man säger att jag är brunett eller blond. Vad tycker ni? Jag fick hem ett jättefint paket från Chiquelle. Där kommer en liten minihal. Kolla vilken söt topp. Den är så här spets. Gud, jag skakar med handen. Den är så här spets och så är den lite, det är en crop top liksom. Eller alltså, den är typ kortare än en crop top. Det är typ sån här, nästan som en bandeo-BH. Nej, men den är jättefin. Den kan man ha antingen bara så där med hög midja jeans. Eller så kan man ju typ ha den med, alltså typ någon så här djup tröja över. Sen fick jag ett sånt här jättefint linne. Alltså oh my god, ni vet inte hur mycket jag älskar den här färgen. Jag har typ en sån här tröja från Chiquelle i samma färg. Oj gud, förlåt. Nu stänger vi det. Nej men alltså jag älskar ju sån här linnen. Alltså det är ju så bekvämt. Och det är liksom så här stretchigt material. Inte så plastigt liksom som vissa plagg kan vara. Typ från eBay och sånt. Men det här var jättefint, jag älskar det. Och det är liksom så här, V-ringning.
Och så har vi en basic tröja. Den ser ut så här. Gud, jag måste nysa. Okej, nu har jag nyst. Men så här ser den ut. Vanlig tröja med lite dragkedja här bak. Så där, jättefin. Älskar färgerna. Det är lite så här sjömanstema typ. Och sen den här efterlängtade Moto Jacket, tror jag den heter. Det är den här som alla har liksom. Oj. Ja, det är den där som alla har. Och den är i röd, vilket är så snyggt. Jag har typ ingen röd jacka. Och jag har XS i den här. Då. Jag har typ XS i alla kläder, förutom typ något plagg jag säkert S i. Och sen en underbart fin liten jumpsuit. Den är dock ganska kort, så vi får se hur det sitter ut på. Så här ser linnet ut på. Sitter typ perfekt. Och så där ser det ut där bak. Det är liksom såhär V-ringet där bak också. Men jättefint. Och så är det liksom en såhär streck så här, vilket gör typ att figuren ser bättre ut. Så I love it. Man ska självklart inte ha en sån här BH under. Men så här ser den här ut. Jättefin. Den är dock ganska kort. Så här ser den ut där bak. Men jag älskar ju såna här. Det ser ut lite så här som kostym... stuk med liksom så här. Gud vad fult var med BH, alltså förlåt. Man ska inte ha BH, men jag orkade inte ta av den. Men typ, den är faktiskt ganska stretchig. Jag trodde inte det. Jätteskön var den. Och jag kommer inte visa alla plagg på. För jag hinner inte riktigt det. Men jag älskar den. Jag kan testa den här jackan. Hallå, hur fin är inte den här? Oh my god. Alltså fan vad snyggt det var med rött alltså. Jag ångrar inte att jag tog i röd. Alltså det var riktigt snyggt. Jag tror den finns i beige, svart, grön... och röd. Det kanske finns i blått. Jag vet inte. Men jag älskar ju, alltså, åh, jag älskar den här modellen. Den är så skön. Gud vad den så här prasslar med alla de här grejerna. Nej, men den här är verkligen så fin. Med alla detaljer. Ja, men alla vet ju typ hur den ser ut. Men röd var riktigt snyggt alltså. I love it. Kom, jag vill klappa dig. Kissen, missen, missen. Här är min lilla katt. Han heter Slash och han kurrar, eller vad heter det? Spinner, så heter det. Kolla vad fin. Gör. Nu har jag precis ätit middag och fixat lite bilder till bloggen. Och jag tänkte visa er vad jag fick med mig hem från frisörsalongen. Jag gör det hos Dazzling Beauty heter de. Och det kanske kan vara lite kul. Jag köpte fyra saker. Och här är påsen. Så vi börjar med den första saken. Det är en jättefin låda faktiskt. Och i den så var den här borsten. Och det, den är typ jättebra för... Där kan jag lägga den. Oj. Vi ser hur det här går. Ja, och den är jättebra för att borsta löshår. Som ni ser så här. För den har liksom såna här taggar. Så den går igenom liksom till rötterna och det. Så det behöver man. Och vi tog lite elektriskt. Och sen så fick jag med mig ett shampoo. Det här är jättebra. Det är från märket Urban Tribe. Och det här ska typ vara, göra så håret blir mjukt och inte frissigt. Jättebra. Och sen fick jag med mig en inpackning. Urban Tribe Smooth Mask. Ja, för frissigt hår också. Och jag vet inte, jag tror inte jag har så frissigt hår. Men de där är jättebra i alla fall. Jag har haft dem i typ flera år. Och sist men inte minst. En hårolja. Och jag älskar håroljor. Och det här, den här heter Urban Tribe. Jag vet inte varför jag säger Urban Tribe på varje sak. Eftersom alla saker är därifrån. Men Smooth Treatment Oil. Smoothing No Rise Treatment Oil. Ja. Ja, jag vet inte. Den är i alla fall skitbra. Men nu så ska jag kolla lite på ett avsnitt av Lyxfällan och ladda min telefon, för sen ska jag gå ut på typ en lång promenad och sen ska jag bara hem och chilla. Ja, typ så. Så vi hörs snart. Jag måste bara säga att jag älskar min träningstopp som är ifrån Forever 21 i Dubai. Och den är liksom så här, jag vill inte visa för mycket boobs, men alltså, ja, den är så här grej här emellan. Jag tycker det är så snyggt. Och nu ska jag som sagt ut på en promenad. Jag har uppsatt... Åh, förlåt. Jag kollar sagt Lyxfällan, det som låter. Men jag måste hitta på träningsbyxor och en typ fleecetröja. Och sen ska jag gå powerwalk och lyssna på någon podcast. Jag hittade en skitbra så svenska mordhistorier typ. Den var asbra. Kolla vad fint. Här bor jag. Och där är Friends.
Och där har AIK match, och där är Ritorp, och där är Sola, och där är... Här är en liten å, fast den är konstgjord tror jag. Ja. Men här bor jag i alla fall. Nu tänkte jag faktiskt avsluta den här vloggen, och ja, jag ska i alla fall iväg. Och jag glömde säga hej då igår, det är därför jag säger hej då nu. Men tack så jättemycket för den här kollat på den här vloggen, och gillar den gärna. Det är ganska många som trycker tummen ner fortfarande på mina videos. Jag vet inte om det är mening till gillar eller vad det är, men ja. Men vi hörs i alla fall, puss puss!